Inrat dig gott. Lära att leva ditt eget kontor. Jag har lärt mitt kontor på det online verktyg barkontor.dk, var man kan leva ett kontor i 3D. Kontoret är innehåll 3 kvadratmeter glasväggar mot öst, sol och väst, som gör kontoret ljus i dagligdagen. Din design är ekonomisk och ergonomisk. Det sörjer för ljus och varm kontormiljö. Ett modernt kontor med komplett faciliteter och plats till att beväga sig, både för medarbetarna och kunderna, var man kan starta ett litet firma med en eller två medarbetare.